Det har jag sett fram emot hela morgonen. Dessertbonanza med Parneviks och med Sebastian. Du har ju gjort upp ett schema här nu för familjen. Vad ska de göra? Alltså, vi har gjort en liten lekfull ateljé. Ja, det ska det vara. Efterrätt. Och det är sällan man vill göra färdiga grejer som man lägger fram det. Men man glömmer hur roligt det är att få göra själv. Och att kanske var och en kan balansera de smakerna man tycker om. Så att vi har en mördekstatelett. Kom ihåg, vi började med det. Mjöl, socker, massa smör som jag bakat på ett visst sätt. Som är riktigt smarrigt med fullkornsmjöl och oraffinerat socker, lite havssalt. Och där har vi den här ganachen som jag... Choklad, jag smugde lite whisky i den. Så om ni tar det här chokladganachen, min tanke är att vi ska göra en liten gömma. För att fudgen, den är så nygjort, så den är ju len och... Hemkunskap deluxe kallar jag detta. Ja, så att man tar ganachen och sen... Det här var kolla. Okej. Har du brukat baka? Det där med barn, alltså. Jag är inte i köket, för jag går alltid så här. Men om du tar den istället. Ta ganachen. Jag ja, precis. Det. Lyssna på din dotter. Ah, okay. Så. Och sen då går man in med fudgen. Och då får jag kan ta lite av din fudge här, för du hade lite för mycket på din sida. Jag tyckte det så var jag tar lite fudge här. Faktiska, var det inte så? Och fudgen, den ska ju gömma sig här i lila ganache. Den. Hänger ni med nu? Ja, jag är med. Den är grymt god, kan jag säga. Ja, det är det. Har du smakat på det här? Jag kan inte låta bli här. Och sen då, jag har gjort en så här chokladglass. Ja. Recept, wow. Alltså, vi har inte hunnit göra den på bilden, gjorde jag på sidan. Ja. Alla ljudingenjörer, de hatar mig, för min glassmaskin är bara... Ja, men nu, det blir gott. Men, då får du låta. Och sen då går man in där med en liten sked och vatten och ska få ju... Lite glass, och där kan man kan göra lite som man vill. Här, jag är klar med min. Får man ha chokladsås i den här också? Ja, men du har det framför dig. Lite glass. Hur går det, Peg? Det går så bra. Och det är viktigt. Du har ditt egen style här och har börjat din med förtjän. Ja, vi kör. Förtjän är så pass elastisk. Det känns ju som att vi skulle kunna ha en slags Parneviks i köket. Står ni ser ni till den risk. Och då där. Och nu tänker jag att det här är lite så här, jag ger det lite glass. Och sen är det viktigt att nu kan man smaka för det textur och temperatur och skillnader. För glassen är ju kall och krämigt, fudgen är ju krämigt, smörig och Peg behöver glass också, tror jag. Ganachen är väldigt elastisk och bra. Funkar det? Det är som en mud pie nästan. Det är så här organized chaos. Vet du vad du påminner mig om? Flippa. Och min favorit efter det från Roy's. Ja, mycket är det då? Lava cake. Lava cake. Ja, jag har glömt göra en. Ja. Nej, men här, hjärtat. Du får ha mig. Vad får jag? Vad snällt. Ja, men du har snällt. Hörrni. Underbart att vara här. Mest, och det är du som får ingenting. Lycka till med säsongen. Tack snälla. Och så tar vi ett bakat. Tack Mia. Då säger vi hej till alla er. Tack för att ni tittade. Vi ses imorgon och hälsa pappa grattis. Ja, just det. Pappa fyller 80. Ja. Hej farfar. Hej då. Grattis farfar. Du är bäst farfar. Why is yours a pink? I don't know. It looks like Jesus Christ. I think you're cute. I know.